Shama Molins, utanför omklädningsrummet här i Israel där vi precis har säkrat platsen i UEFA Europa Leagues gruppspel. Hur är känslan? Det känns väldigt skönt. Starkt av laget och väldigt roligt att spela Europa League i höst också. Så det är väldigt roligt. Du gjorde ju målet där som gjorde att det blev en behaglig resa. Vad säger du om det? Det var ett fint anfall. Stötte in från nära håll. Och tyckte det var skönt att vi kunde efter det målet egentligen slappna av lite. Vi har en viktig match på söndag för att försöka ta igenom 6 poängen vi är bakom i Allsvenskan. Så bekvämt och jävligt varmt, men skönt. Är det lite där vi är nu, att efter 8 matcher kunna liksom spela av en match så här bekvämt? Det måste kännas speciellt. Ja, men alltså, vi har satt i den positionen att vi är sidade hela vägen. Och då får man lite lättare motstånd. Och egentligen har vi bara en 100% insats, tycker jag, i det här kvalet. Och den styrka att ta sig in i Europa League och kunna spela av en match på bortaplan i playoffen. Så det satt sig i en bra position. Vilken tycker du är den 100%? Zrinski hemma, tycker jag. Firandet i omklädningsrummet, vad säger du om det? Jag tycker det var roligt. Vi förtjänar detta. Väldigt glad och vi är alla bara lättade att vi är inne. Vi skulle ta lite av mållinjen, det gjorde vi också, så det är en lättnad. Vad har du att säga till alla MFF-supportrar som är glada över det här? Detta är ju väl allihopa.